Hur upptäcker vi att vi har gjort en dura durapunktion? Enligt en studie så är det i ungefär 40 procent så ser vi likvård i själva epiduralnålen. och Ungefär drygt 10 procent så ser vi den i slangen, i slangen. När vi ger testos. Men vet ni vad? I 30 procent ser vi inte likvård i nålen, i kateten eller märker av att det är hög, högt blockad. Så det är inte ovanligt när någon kommer och är väldigt skyldig att tala om för sin specialist, ja, det var ingen likför. och jag bara stack en gång. Likförbannad uppstår det. Om det har med katetermigreringen att göra, eller annat, det kan vi ta nästan en halv diskussion om någon annan gång. Symptomen. En lägesberoende huvudvärk. Inte alls ovanligt att de har väldigt mycket nacksmärta. Jag tänkte på det när du pratade om epidurala abscesser och hematomer, Viveka. Det är inte alls ovanligt att det är väldigt mycket nacksmärta, smärta mellan skulderbladen. Och ibland är smärtan så pass påtaglig så att man nästan tror liksom att det är en dissektion. Men då lägger man ihop den med den lägesberoende förändringen, så klarar han saker och ting. Dimsyn. Det är för att vi får en intrakraniell hypotension, vi får tryck på kranialnerverna, vi får en okulomotorisk påverkan, en optikuspåverkan. Att använda ultraljud och titta på optikus, optikusnerven och titta på diametern på den, det är en metod en, en amerikansk grupp använder, men den är väldigt påfrestande för patienten. Hörselpåverkan, ja det här var den biten som jag tittade på väldigt mycket. Det är för att... Det för Cochlean, endolymfan i cochlean, den försörjs egentligen, den är ultrafiltrat av, av likform. När likform minskar så får vi hörselpåverkan. Och det kan vara både hypo och hyperakusi och tinnitus. Illamående kräkningar. Så här ont gör det. Det här är familjeliv.se. Migrän gånger 2000, inlagd i fem dygn, hemma i tre veckor innan jag kunde arbeta igen, det värsta jag varit med om. Läkarna verkar inte kunna detta. Först trodde de att det skulle gå över på ett par dagar, sen skulle jag äta koffein och dricka mycket, efter det var det bladpatch som inte funkade. Det finns ju sida upp och sida ner. Helt grön i ansiktet av huvudvärken, åkte ner, fick bladpatch, blev jättebra som en ny människa och kom hem. Frågor hittills? Ja? Mm. Jag kommer till det. Får jag, får jag spara din fråga till någon bild? Hörrni, det här bara, svårighetsgraden. Det går ett rykte av och till på vissa verksamheter, att man, om man har fått huvudvärken av en spinalnål så gör det mindre ont än en epiduralnål. Lik förbannat så är det exakt lika mycket. När de har utvecklat ett ordentligt huvudverkan så är det 60% i varje grupp som lider av det här. Så att skicka inte hem dem, för då ligger de hemma i en vecka. Ta det, eller följ upp dem i alla fall, även om de har fått en menspinalnål. Du var på en invasiv behandling. Jag vi är väldigt kreativa. Jag brukar raljera grann med att, eh, när man tittar på Millers anestesi så finns det drygt 50 olika behandlingsmetoder. Vad jag skulle kunna säga det är ju att, Eh, paracetamol, n sängläge, vätska, ja, det är normal sund förnuft. För att kunna veta, för att få inna tid och se, är det här rätt diagnos eller inte? Utan vanlig smärtstillning. Koffein har absolut ingen effekt, om man är inte är koffeinabstinent. Och ska du ge koffein för att få en vasokonstruktion, då behöver du ha telemetriövervakning. Det är den dosen vi pratar om. Teofilamin, studier med små patientantal, ant, triptaner, ACTH, och anestesia för några månader sedan, publicerade en artikel för, där man har gett neostigmin och atropin till 40 patienter i varje grupp, och de anser att de har god effekt. Det är första studien jag ser det. Invasiv behandling. Ja, intratekal kateter. Eh, I slutet på 90-talet kom det en artikel som sa att Ja, intratekal det minskar, när vi har gjort dura-punktion. stoppa in katetern intratekalt. Det minskar risken att patienter utvecklar huvudvärk. Det var väldigt bra, för att samma författare tio år sedan dementerade det här, och sa att det går inte, det funkar inte. Jag vet inte vad som hände för tio år sedan. finns en fördel, har ni gjort en dura-punktion? och har ni logistik för det, och har möjligheten för det? Stoppa in intetikal för mamman får inte någon mer dura punktion och dessutom den ganska omedelbart. Men det kräver att man ska ha den logistiken på sin verksamhet. Epidural koksalt, och Dextran och lim har vi använt. Det används fortfarande, det kommer fortfarande case report om dem. Tanken är att vi får en läckage om vi lägger en epidural till och häller i två liter koksalt Per dygn så skapar vi ett mottryck, så kanske blir det bättre. Ja, det blir bättre så länge man har två liter koksalt gående. Så fort du tar bort det så är huvudvärken lik förbannat Och Sen så finns det den här vill Palatino Ganglion Blockad. Det vill säga man stoppar, öronläkarna brukar ju använda den. Med conca-media så stoppar man en blockad som blockerar egentligen, det är ganglionet, och där finns det några små studier som pratar om att den har effekt mot det här. Och Sen är det epidural bladpatch som introducerades första gången på 60-talet. Vilket jag tror faktiskt är fortsatt golden standard för behandling av de här patienterna. Så kommer nästa fråga, hur mycket blod ska vi ge? Hur mycket blod brukar ni ge när ni ger för Jag utgår ifrån att det är också är er gold stand, golden standard behandling. Hur mycket sa ni? Ja. Tack. Det här är den största studien som är gjort hittills. randomiserad studie som har randomiserat i tre grupper, 15, 20 och 30 ml. Där ser ni liksom att eh, när man tittar på, när man polar grupperna, de som blir bra och de som blir bättre, men inte bra, då har 20 ml-gruppen 70% success rate. Men handen på hjärtat, när vi pratar om permanent relief, så är bästa siffran 30%. Vi gör en invasiv behandling, som i bästa fall lindrar fullständigt 30% av våra patienter. Jag hoppar över den här bilden. 20ml. Sen kan jag bara varna er, eller berätta för er, att radiologer kan lägga upp till 40-60ml blod när de har gjort sina myelografier. Vem var det som pratade om myelografier? Var det du, Vibeke? Ja, det var någon som frågade. När man har gjort myelografi, röntgenledd, så, så, det finns ju väldigt fina artiklar ifrån dem, jag förstår inte hur de får in 60-100 ml blod. Så 20 ml är det. Det här med permanent eller helt och hållet bli smärtstillande. Det här är en av våra studier. Vas i axeln tid där. Här är patienten som är eh, liggande innan vi har lagt och Där ser ni att, att medianen på VAS när de sätter sig upp är nio. De får bladpatch här någonstans, fyra timmar senare så är de helt smärtlindrade. De här staplarna det är de här som bara är liggande, de behöver inte vi inte titta på. Det som är intressant det är att ungefär efter 48 timmar då kommer smartan tillbaka. Vi brukar lägga blattbärs och skicka hem dem. Som varst så kan de ha sex, sju i VAS. Vet ni vad fördelen är? Det är fortfarande inte en hundraprocentig behandling. Fördelen är att ni har kapat toppen på den här smartan. och Jag skulle säga att ha lite grann is i magen för den patienten som kommer tillbaka 48 timmar senare och har gått ner från VAS 9-10 till VAS 5-6. Följ upp dem, men hasta inte och ge dem en ytterligare en Blatt patch. Varför det? Jo, men det finns ju komplikationer. Det finns ju komplikationer att inte behandla, det vill säga, cerebrala blödningar finns det beskrivna av den här intrakraniella hypotensionen, hipotension, men sen finns det andra, lite vanliga, ont i ryggen, feber, ny punktion infektion, subdural-hematom, och det här är en case vi hade för några år sedan i Solna, efter två epidural blood-patch, med arachnoidit. Den patienten är fortfarande